spelar ingen roll. De mördar precis en person, men det spelar ingen roll. De ska träffa hans barn nu. Nu är det glada tankar som gäller. You could. Eller hur? Yeah. Back at the hospital. The way you were holding your baby and shit. I mean, sorry about the shit part. I didn't mean it in a bad way, you know. But, yeah. Polisen anyway, borde uppenbarligen vara där. Ja, jo. Och vakta familjen så att han kommer dit och träffar barnet. What's wrong, man? Polismördare. What's the problem with you and your wife? Look. Carol is the love of my life. We've always wanted to have a child. We tried for years. Every time we failed, it was like a part of us died. And when it finally happened, a day when we found out, var det en helt slut? We've never been so happy. Ja, det verkar inte överdrivet. Everything went to hell. Vad säger du? And I ended up in prison. Han verkar inte överdrivet lycklig ändå då. Nej. Damn. Yeah. Det var de lyckligaste dagarna i mitt liv. Jag hade aldrig varit så mer deprimerad. Jag har inte sett en smile på det här spelet alltså. Nej. Receptionist should know where to go. Jag frågar han. Jag ingen aning. Good evening, sir. How can I help you? I don't know. They seem pretty straightforward to me. Oh, hi. Are you my doctor? My wife just had a baby. Oh, congratulations, sir. Thank you. So, which way to the maternity ward? Just, take the elevator to the top floor. Thank you. Hey, Vincent, I found the maternity ward. We need to take the elevator. You got it, Charlie? Come here, come. Det är massa folk över fråga saker. Come on, Vincent, let's go. Är du doktor eller du ska fråga dem? Oj, oj. Wait. Nej, vi måste ta ut honom. Tap him out, man. Tap him out. Nu, vänd om då. Uff, vad kaxig han är, kolla. Bara dörrarna stängs, nu bråkar de om en och stryper honom. You seem familiar. Have I seen you before? Nah, I don't think so. Hmm. Okay. Whatever. Eller så, jo, kom igen. Direkt, du ville ta honom. Jaha. But your faces are so familiar. Läser du tidningarna? Alltså... Talk away out. Talk away out. But it's probably me. It is. Yeah, I'm here a lot. I got this disease. The doctors can't figure out what it is, but yes, you don't have to worry about it. They don't think it's contagious. It's fine. All right. Well, this is my floor, so all right, feel take better. It easy. Oh, nice. Grim. Oh, grim. I know. So, you excited to see your baby? I'm more nervous. Understandable. I was nervous too, but don't worry. You'll be fine. Thank you. Balance. Right, how hard is this one? You saw it also. Yeah, I'm really good at this. Yeah, easier than I thought. Nej. Vi har roligt tycker jag. Oop! Shit. Nej. Right. 20 armhävningar, 20 sekunder. Ah, okej, okay, jag ska klå dig. Ooh, yes, right. Maybe not. Jag ska fråga om de här behöver någon hjälp. Does it really take two guys to change a light bulb?
Fan vad kaxig du är. Union it does. And we are in the union. Kom, låt dem vara. Fuck människorna. Let me get this straight. Excuse me, ma'am. The two of you both get paid for doing one man's job. Baby. Yep, what's the name, please? Carol. Already. Someone right, say my wife. Just follow me, sir. Say my brother. Thank you. Så jag är inte här. Hey Leo. You coming? Please Leo. We don't have. Jag är här. Please Leo, we don't have all day. Så han kommer ju ringa polisen direkt. Ser en nio veckors unge. Nej, det var bra. You okay? I'm fine. Hon är glad. Vincent, what are you doing here? Undrar om han var lika arg fem minuter innan han kom. She's my daughter too. This is Leo. Det snubbe jag rymde från fängelsen med. Vi ska iväg och mörda en snubbe tillsammans. Han är oskyldig. Han är också oskyldig. Han är oskyldig. I'll be waiting outside. Shit. Yeah. And congrats, by the way. Det vi såg, sen lägger man till det där bara. Klart. Och lite sanning i det också. Can I gå och balansera lite. Jag ska lyssna på mig köpa kaffe. Okay. Come on, you piece of shit! Work! Work! Ah, god damn it. Fucking do a lägger dump mig pengar. Also. Ja. Så han kommer få flip på den. Lägg i mer pengar. Han kommer ta sönder den nästa gång, tror jag. Tror han kommer vara passiv. Han slog på den där, hörde jag. She's so beautiful. She is. Du kollar inte ens på den. Du kollar över huvudet, det ser jag ju. You know, I miss you. Han måste vara blind. Vincent, please. I love you. So much. I just have to finish this. You have to trust me. Carol. What do you want me to say? Så att det är okej. Låt mig åka mörda lite och sitta av mina livstidsfängelser så här kan du. Ja, det kommer bli annorlunda. You're gonna get yourself killed. I can't live with that. I'm not gonna let that happen. I promise. You have to trust me, Carol. Han ska mörda varenda polis som ska komma och ta han resten av livet. Det är ingen fara. Lita på honom. Ja, bara vill lita på honom så löser han det. Du ska ta sönder den här maskinen alltså. Ja, jag står och tänker rätt in på nu. Skits ner. Polisen. Ja. Jag sa ju det. Golade. Det var varför vi inte sänkte den jävla vakten. Det var skjutsköterskan. Hon sa hon visste ingenting. Shit. Vincent, we need to get the hell out. There he is. The cops are here. No shooting. We're in a hospital. Okay, let's go. Men skit ner det. Han kan väl få hjälp av någon här. Jag vill bara skjuta på. Fan vad bra. Ta brandtrappen med ungen. Stick nu! Carol. Just go. Go. Stäng fönstret efter dig! Shit! What? Jävlar vad som var. Nah, see you. See ya! Stop! Nej! Tap, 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 tap! Bam! Run, run, run! Hey, yo. Jag ska inte ens gå ditåt! Hångla man, hångla man! Bam! Bam!
Boom! Oh, nej, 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 döda inte han. Jo. De sprang ut därifrån precis. De sprang förbi den när du stod och gömde den för sväggen. Uff, som törn. Var kom han ifrån? Fucking förvirrande där alltså. Tap. Shit. Hey, is anybody in here? Better show yourself. Larry, you got anything? No, it's all clear. Du var den smartaste på hela bygget. Tappa ur dem, eller? Come on, uff! Det var ju hemligt. Det var en fin operationssal. Lätt att hålla rent. Ja, eller hur? I need to get up in that vent. Man kan de inte öppna en dörr? Nej, du stängde ju. Man måste ju röra om dörren. Vrida handtagen. Vart kommer jag från hisschaktet? Alltså, du får ju spela hur mycket som helst, men jag fick spela en sekund. Det här var coolt. He's over there! Are you shooting me? Come on! Boom, boom! Alltså, du är som Terminator utan allihopa! Kom då! Nej! Nej, det här var coolt som fan. Det här är han, mustaschen. Ta mustaschen. Så är det. Alltså, du har dödat allihopa. Dom, nu i alla fall. Kast näsbenet i pannan. Men du är oskyldig, det är jag helt på. Ja, jag är oskyldig. Alltså du har dödat allihopa. Nej! Nej! Var är jag? Du. Boom, det var hon! Din kvinna, ta det lugnt. Ta upp den igen! Nu, ja. Så ja. Jag ska ha terapi med dem. Men jag vet, det var svårt att få stryk. Jaha, på utgärna får de sitta livet av dig. Det löser sig. Spåna bara. Jeez! Och hon ser inte ens hans arm hålla i betongen sådär. Nu förstår jag att hon inte ser det. He's fast as fuck, boy! Spider-Man, mannen. Ja, det där hade jag ramlat baklänges som jag stod på riktigt. Jävligt. Uff! Det där är ju hemligt. Nu är det du. Kör. Vad händer? Du får spö av folk och jag får inte göra något. Nej, låt mig slå honom! You're coming with me. Skjut, skjut! Come closer and I'll shoot him. Put the gun down now. Bitch! Shut up! He's back away! Men jag kan inte ens skjuta honom. I said back away, goddammit! You can't win this! Shut up! Don't do anything stupid. Just back away. Get over here. Take it easy. Så vad händer? Du får värsta. Där. Åt höger. Fuck. Piece of shit door. Open. Kunde jag skjutit upp dörren istället? Ja också. Men det kan man inte låsa. Man behöver inte kunna låsa. Det räcker med att bara kunna stänga dörren. Nu är det din tur.
Nej, jag får inte ens göra någonting, det är inte ens kul. Du kan gå och prata med folk här. Ja, kolla. Prata med henne, är det du som golar mig? Damn. Jag lovar det, hon. Va? Jag gick ju precis förbi där. Ja, det där får du, jag sätter och tar det lugnt. Good evening, ma'am. Good evening, officer. We have two fugitives at large in the hospital right fugitives. Now. I know. My colleague just called me. I think it's these two guys in the paper. Yes. Have you seen them at all? No. Are they dangerous in any way? If you see them, you make sure you stay safe. Stay away and call for any of us, okay? Will do. Let me know if there's anything else I can do to help. Sure. Jag tror han märkte we'll av mig eller this wing for now, so we'll be close by. Ja, jag sa det. Anything suspicious at all, you let us know, okay? Of course, officer. Thank you. Stay safe, ma'am. Jag vet inte hur det ser ut. Du har brun jacka på dig. Ja, då. Hej då. Gotta go, gotta go. Ja, vad snabb du var nu då? To hell with it. I'll jump out of the window. Uff. Skitsam. Han valde min idé. Jag tänkte ta livet. Nej, skitsamma. Jag tar livet av hoppet. Alltså, han tröttnar på allt där alltså. Are you kidding me? Come on! Skjut låset. Skjut polisen först sen låser. Skjut låset. Freeze! Shit! Stop! You're under arrest. Come on! Let's go! Kom då! Bam! Damn! Damn! I need to help him. See ya! I need to help him. Han springer iväg. Ja, det finns ju skott där. Vapen. There he is. Vapen. Uff. Perfect timing. Du är inte litet underläge. Det gör ingen, jag kommer rätta dig. 11 poliser, det är lugnt. Kattis. Har du någon vapen i handen? Nej, jag har en bild, det är lugnt. Kör. Lugnt, we got this! Oh, I'm fast as fuck, boy! Sätt dig i bilen, för fan! Ofta du överlevde. Nej. Ska visa hur man kör nu. Du kör bil igen. Så det är jag som kör bilen nu. DK, man.